Och Claude, den vanliga naturella. Inte någon sån här mix, det ska vara normalt. 100% bara sådär. Är det ditt favoritgodis? En kall, du lägger i kylskåpet och du tar ut den en fredagkväll klockan 7. Och så kollar jag på 7:30 hos mig. Och bara ta en chokladbit. Bara ta den så håller på sig och käka. Vad tror du? Det låter lite soft. Det är som du och Bengt 88 som har samma rutin. Nej. Det är katastrof.